inte skaffa barn. Och det var hemskt att höra, men det var massor av olika bilder som var släppta. Det finns genetiska förändringar efter sådana gifter som cyankar och allt möjligt som de använder. Redan under första världskriget började man använda gifter och fortsatte under det andra och sen i Irak som sagt och i flera länder. Och enligt henne fanns inte, till och med om det finns mediciner, oftast är det dessa personer har 3 olika svåra sjukdomar. En medicin till ena kan inte hjälpa till den andra, kan försvåra den andra och det är på alla olika sätt har blivit mer komplicerat. Komplex fråga till Stefan. Hur var det under handelsbeloppet? Var det tillräckliga eller icke? Hur var det under händelsen? Under Halabja-anfallet eller gasattacken? Hur var det under händelseförloppet? Hur var det svenskt eller internationellt? Var det med... Alltså internationellt, förlåt. Eller svenskt? Nej, alltså läget var det att Irak hade angripit Iran och förde krig och USA och Frankrike och Tyskland hjälpte till kan man säga under hand eller öppet. Så man vill inte gärna se de övergrepp mot internationella konventioner som Irak begick. Så anfall, om jag såg här var historiken det att anfall skedde mellan februari och september, oktober någonting samma år. Ja, de märkte i början så var det mycket lite. Iran försökte på allt sätt ge uppmärksamhet runt det hela, men det nådde ut så väldigt. Det var det som jag nämnde förut. Man skickade några stycken riktigt sjuka till Köpenhamn, några till Stockholm, till Karolinska, några till Uppsala också, och alla dog de. På det sättet vill Iran visa vad som hände, men det blev ingen stor skjuts på det här eftersom USA särskilt förnekade det hela. Men efter Halabja med den massiva opinion, eller den massiva rapporteringen på en gång, så lossnade det. Och ett år senare bara kallade man till en stor internationell konferens i Paris där man tog nya konventioner och fördömde giftgas. Jag stod förresten bakom Tariq Aziz i kön när man skulle gå in i byggnaden, kommer jag ihåg. Och sen dess är det mer tydligt att sådana saker som Irak hade för sig där kan inte få passera utan internationella protester eller reaktioner. Tack så mycket. Hans Ahmed heter jag. Jag har en fråga. Vet ni, har ni någon statistik på hur många de som är skadade från kemiska vapen finns fortfarande i Halabja som behöver akut vård? Om det finns, har Chad försökt via kontakter att få hit dem via FN, att ta hit dem i de europeiska området. De behöver experter för att kunna vårda dem. Det är den här frågan som är. Och som jag vet, alltså det är fortfarande FN har inte fördömt attacken. Frågan är vad som helst. Det är väldigt skumt att ett sånt attack man har fortfarande inte fördömt. Någon vill kommentera? Ja, det var många delar i frågan. Det var inte enkelt. Men varför inte fördömde den? Den är egentligen, det som man säger så här, ett land har till exempel att man är förbud att man använder gas. Men egentligen i FN-stadgan, det kan man då ha juridiska grunderna. Ett land, det står ingenting att ett land inte använder gas mot sitt eget folk. Det finns ingenting där finns en lucka först. Den är liksom så. Och sen samtidigt det var att USA använde veto när det inte blev liksom, till och med man dömde inte Irak. Det är som man säger det så här, det var då. Och amerikanska administrationen har själv och tydligt har sagt det i Iran här, och jag har alla de här dokumenten framför mig. Det var Iran som har använt kemiska gas i Halabja. Men just den här människor som behöver hjälp och hämta hit, och det är självklart, det finns många människor som inte bara är den här, det finns traumatiska sjukdomar hos många. Det är inte bara det, både fysiska och det psykiska problem. Men det finns jättemånga, men jag vet inte hur man på något sätt gör hjälpa dem eller kommer att få vård. Khalid. Säg Khalid. Khalid. Säg Khalid, okej. Det är nämligen så här först och främst så tror jag Lite högre.
Först och främst det här med själva mötet visar hur viktigt det här chatsarbete och vad är det som sådana möten, sådan verksamhet leder till. Jag kan gott säga att sån verksamhet och sådana möte bör utökas, inte minst för att vi kurder ska för en gångs skull rannsaka oss själva för att inte bli en bricka. Det finns det verkar att det finns olika dimensioner på den här frågan. Och när det hela sanningen kommer fram, även ett respekt för respekten för dessa offer, bör hela sanningen komma fram. En sak vet vi att det finns olika intressen för att kunna använda det historiskt. Det nämns här många. Men och effekterna av dessa, så tackar för den verksamheten som nu drevs. Värt all uppskattning och hjälp. Men det finns en dimension som inte pratas om, som nämns. Ingen regering vill helt enkelt acceptera som folkmord. Och då är det min fråga nämligen så här. Finns det någon tillräckligt med forskning eller fakta i målet? Hur kunde det vara det möjligt? Tack. Vill Mohammed för svara? Då går vi vidare. Om ni inte svarar på det. Men det fakta finns, om man kan bara se det så. Det finns det nästan 32 fakta. Och de är belastade och alla de här finns det i det finns det fakta. Tack. Sen har jag Vi ska vara försiktiga att argumentera i Irak har antalet alla civila människor. Och vi kan inte argumentera för att Iran har kommit in för att annars har det inte varit. Det är två ärenden. Iran är en islamisk regim och fienden som den irakiska regimen också. Och Irak har även kemiska vapen innan annars också. I Tjeckoslovakien och Bajsar mot kurdas. Men det har inte nämnts förut. Det är som Stefan säger, Iran används förut. Men det har inte använts, det har kommit till media. Det var lite. Hör du får frågan. Ja, hon får chansen också att fråga. Ja. Men det är slut, alltså vi har ingen tid. Jag heter Iman Haidari, jag är fejdekurd. Jag är fejdekurd. Jag är ett av dem som utsattes för massdeportering från Irak och överlevde det tillsammans med min familj. Men många av oss fejdekurder också anhörs. Våra unga män mellan 15 och 40 års gamla anhörs i fängelser i Irak, vilket har varit också experimenter för olika föremål. Frågan är att jag tackar er först och främst att ni har varit här idag och visat era engagemang i kurdiska frågan och politiken. Frågan är till Lena. Vi kurder har mycket gemensamt med judarna. Jag känner själv stor sympati med judarnas fråga. Och jag tycker att vi fick lida båda på samma sätt. Om inte mer, kanske kurderna har fått lida kanske mer under alla dessa år. Frågan är, när jag ser att vi är engagerade humanitäriskt, är du lika engagerad politiskt för kurdernas fråga, kurdernas självständighet? För vi kurder, det är alla kurdernas dröm, för de som bor utanför KDR och utanför också, vilket vi fejdekurder gör. Andra frågan, hur mycket vet ni om fejdekurder? Vi nämns inte alls i er agenda och det är lite upprörande. Vi är ledsna över att vår historia kommer inte upp alls. Ni har nämnt Halabja, ni har nämnt Anfal. Jag tycker att vi utsattes för minst ett lilla anfall av, jag vill inte säga araber, men av arabiska regimer. Så frågan är du också engagerad i politiken för kurdernas självständighet? Tackar för det. Helena.
Jag vill bara säga att jag... Frågan var det om du är aktiv i politiskt sammanhang för kurdfrågan. Ja, det är jag. Jag har stått på torget och pratat flera gånger under Halabja, minnesdagen och så vidare. Och Ursäkta mig, jag menar bara en självständig Kurdistan. För det är bara någon dröm om att kunna få styra oss själva. Utan vi styr av andra. Okay. Men jag har skildrat Feili i mina böcker. Antingen på engelska, det kan du läsa. Och den här boken kostar 50 kronor. Varsågod och köp den och läs om dig själv. Min fråga var nästan samma sak, men det var bara jag har förlorat, jag har också fälgekort. Förlåt mig. Jag har också fälgekort, mitt namn är Kilan. Min fråga är komplettering till Imans fråga. Så vi har förlorat ungefär 20 000 ungdomar och män som blir dödade och de säger att de har utfört kemiska blod på dem, testa på dem och sånt. Och jag själv har förlorat 13 personer från min familj, minst 40 dagar gammal. Så jag undrar samma sak. Har ni någon gång ungefär där i Feilikurds fråga? Vi har folk i Irak, vi har folk i Iran, folk har fått i läger i Iran med väldigt hemska förhållanden och så. Så jag bara undrar om ni har någon gång hört som åsikt där ni har gjort någonting. Jag förstod inte frågan. Inte? Hon menar om du har hört om vi ser det som är Feili-kurder tidigare, att de har också vi ser så här att lidit oerhört mycket av Saddam. Precis. Så jag undrar bara om ni har initierat någon gång, eller ni har hört om oss Feili-kurder. Vi har bott utanför den kurdiska, alltså Jaha, Kurdistan. ja, jag förstår det. Ja, det är klart. Jag vet i Tyskland är det väldigt många. Ja, precis. Och jag känner just i Danmark en historiker, som en kvinna som har skrivit en avhandling om kurdisk diaspora. Diaspora, det använder man alltid när det gäller judarna, när de fick förskingring helt enkelt. Att de är tvungna att försvinna från sitt land och hur det är. Och det är ganska omfattande arbete. Det framgår i vad mån, alltså vilket land som tar emot mest och så vidare. Men också hur kurderna i diasporan, hur de klarar sig. Hur ni klarar sig, hur jag klarar mig från Polen hit. Det är mycket positiva resultat i den avhandlingen när det gäller kurdernas förmåga att integreras, men dock inte glömma sitt fosterland. Tack så mycket. Vi pratar sen. Tack så mycket. Vi avslutar den där delen av frågestunden. För vi har ingen tid till det. Det är så här, nu är det Stockholms oppositionsborgarråd Almar Gedli har varit i irakiska Kurdistan flera gånger. Turkiska delen framförallt. Och irakiska också har varit. Och engagerad i de frågorna. Och hon har möjlighet i 3 minuter för att kunna säga någonting. Det är orättvist. Orättvist bara 3 minuter. Och nej, jag står jättegärna. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Jag tog faktiskt fram min mobil när jag skulle till det här mötet och tittade här. För här har jag faktiskt ett foto från Halabja, från minnesmärket. Och det kändes ganska så här att jag började återigen att tänka på när jag var i Halabja. Och vilket starkt intryck det gjorde på mig. För jag tror att det är väldigt viktigt att sådana som jag, som är politiker, inte bara politiker utan alla, faktiskt åker till Kurdistan och ser och pratar med människor. För det som jag har hört här, att medvetenheten om det här folkmordet som begicks i Halabja
det har inte varit speciellt stort i Sverige. Så är det. Det har varit stort i vissa grupper, alltså vissa politiskt engagerade människor. Men det har inte varit stort. Och det är viktigt att vi som har varit där berättar om det och att man erkänner detta folkmord som faktiskt begicks. Men jag har varit väldigt engagerad i den kurdiska frågan, kanske mer politiskt, som du tog upp. Jag har jobbat med kvinnoprojekt mest i turkiska Kurdistan. Och när jag var i irakiska Kurdistan också, jag blev väldigt imponerad av alla kurdiska kvinnor som jag träffade. Och som också arbetade för kvinnors rättigheter. Och jag tror att Halabja ska vara, alltså vi ska aldrig glömma Halabja, vi ska bära med oss Halabja. Men vi måste också titta framåt. Jag tror att det kurdiska folket i alla 4 länder där kurderna bor måste vi här i Sverige ha dialog med, och vi måste stödja dem, och vi måste stödja den kurdiska kampen på kurdernas egna villkor. Det är inte vi som sitter här i Sverige som ska tala om hur det ska vara i Kurdistan. Däremot så är det viktigt att vi reser dit, att vi har kontakter och att vi stödjer den kurdiska kampen på det sätt som kurderna vill bedriva den i de olika länderna. Jag var i Turkiet nu under det kurdiska valet till exempel, eller kommunalvalen i Kurdistan. Och naturligtvis, det var ju en stor seger för det kurdiska partiet. Alltså DTP. Det var, kurderna hade verkligen gjort en kraftsamling. Då tycker jag att vi i Sverige ska respektera det. Vi ska respektera det valresultatet, vi ska respektera hur kurderna där vill bli styrda och stödja dem i den kampen. När vi åker till kurdiska Irak, det som jag också måste säga var mycket positivt när jag åkte till irakiska delen av Kurdistan, eller Kurdistan, det var faktiskt skillnaden att människor pratade kurdiska. Det var faktiskt, det måste jag säga, när jag har jämfört när jag var i turkiska Kurdistan och jag råkade säga Kurdistan. Vad roligt det var att få komma till Kurdistan igen, för jag har varit där många gånger. Säkerhetspolisen kom, jag fick lämna passet. Ja, det var fruktansvärt. Medan man då i irakiska Kurdistan använder sitt språk och i skolan och så vidare. Och det kände jag att där fanns någon stolthet. Så det jag egentligen vill säga är att jag tycker att vi ska fortsätta, vi ska ha kontakter på alla politiska nivåer. Vi ska också ha kontakter med olika kvinnoorganisationer, mänskliga rättigheters organisationer, och vi ska fortsätta att samarbeta. Och jag hoppas att få åka. Jag hoppas nu att få åka tillbaka.